I ritningen. Här sitter jag med en tarm över. Ja, vad fan du sitter på? Vadå? Ritningen. Är det här du har gömt den här? Har jag? Jag begriper inte att jag behöver ritningen, annars får jag inte ihop den här tarmarna här. Klantskalle. Klantskalle, det kan du vara själv. Om inte du hade gömt ritningen så hade jag ju kunnat få ihop den här. Nu. Hörde du, jag tror jag ska sluta jobba med dig. Varför det? Fan, så fort du gör något fel så skyller du alltihop på mig. Nu ska vi inte hetsa upp oss, för då klarar jag inte lunch. Ja, och då. Nu klarar du lunchen. Och du, jag ska ta ut pengar på bankomaten. Ja, så ska jag träffa svärmor. Nej, ska du träffa svärmor? Sture, kom hit! Du, det gäller att inte göra om samma fadäs som förra året. Förra året? Det är fan vad du är långsint. Vad är klockan? Klockan är 11:45. 11:45? Ja, jösses, då har vi ju bråttom! Vilka vi? Ja, du kör! Jaha, jag åker in då. Ja, men du, hör du, det där då? Det här ligger inte i sjön. Nej, har du rätt. Pengar! Kortet tar jag fast! Titta här då på vad fan han ställer till med där! Titta! Sture! Dyngsurt! Hela kabeln dyngsur! Jag brukar inte svära, men nu kan jag inte hålla mig längre! Gatukontoret! Hela innerstans telefontrafik utslagen. Det här måste väl slå vårt personliga rekord. Nej du, det slår inte den där gången när vi grävde av rikskabeln. Spara din munterhet till Halvarsson du. Halvarsson? Han kommer där. Va? Men herre jävla fliken, det fattas bara det. Urläge! Ja. Och vi skarvar om hela kabeln. Jag säger bara gatukontoret! Ja, grabbar. Va? Vad har ni ställt till med nu då? Vad då ställt till med? Ja, det är ju inte en telefon i hela city som fungerar. För att inte tala om larm och data. Jag känner det. Det har inte vi med att göra. Vi har ju varit här nere i gropen och jobbat hela dagen. Ja. Men titta, kabeln är ju alldeles våt. Nej, har du sett du? Jag är ju inte undra på att vi har fel då, va? Fattar du noll du? Det är ju gatukontoret, förstår du väl? Man behöver bara vända ryggen till ett enda litet ögonblick så är de framme. Ja, ni är oskyldiga som lamm som vanligt, det förstår jag. Ni kan komma upp på brunnen, jag sätter Holm och Sjöström på att laga det här. Holm och Sjöström! Det var det roligt, bröderna Bell! Låt de där hönskärnorna sätta upp apparaten. Det här fixar vi. Hörrni, ni kan åka upp till Aset och hämta ut ett nytt jobb där. Jag tror jag får en återkoppling. Låt det på hand som det var vårat fel att gatukontoret spolade ner våran kabel. Klar snart. Holm och Sjöström.
Jädrar, nej. Kan jag inte läsa vad det står här? Vad har du nu ställt till med här? Det här är ju svärmor. Va? Det är svärmors nummer. Det här är ett jäkla viktigt jobb, så det går före allting annat. Hej då. Vipp. Vi går in på korskopplingen och ser till så de inte ställer till med några jäkelskap där. Hej då. Japp. Det här är det, just det, 13.55.96. Ja, men det är det hon håller på med. Ska du stå där? Det är lika bra att du går ner och ska ta hand om det här. Jag ska lära dig, du förstår. Det här är nämligen ett VIP-nummer. Ja, just det. Jag ska ta hand om det här så det blir riktigt gjort. Vad är det här? Vad ska jag med den till? Då ser jag väl handskrivmejsel, tack. Nu ska jag se. Lär dig nu hur det här går till. Så. Och så. Så här. Så. Det här är enkelt, är det. Tack för lånet. Ska du inte vara ledsen. Det här lär du förr eller senare. Ja, men det var ganska tur att vi gick hit. Man vet ju aldrig hur det här kunde ha slutat. Nej, det vet du. Här på verket måste man göra allting själv. Annars så går det åt pipans djupa dal. Gud! Paret är upptaget. Herregud, de har ju gett ett upptaget par. Va? Nej, ring upp till registret och kolla och fråga vad de menar med det här. Sture, nu ska du få se ett riktigt proffs i arbete. Nu, ja. Först så stoppar man in den här, va? Nej. Då stoppar du in den där. Ja, ja. Ja, ja. Och då står det numera. Hallå, ja. Ja, det är Hilmer. Jo, det paret som vi skulle ha tagit, det är upptaget. Nu börjar det likna någonting. Det här paret tar vi. Tyst mig, jag hör ju inte vad hon säger. Vad sa du? Va? Tack ska du ha. Ja, vad sa hon? Hon kunde inte hjälpa oss. Skulle det vara någon nyhet? Vad är det? Vad är det? Datan står. Telefel på Kungsgatan. Hur jävlar har vi ställt till det? Ring dit. Du har telefonnummer 97. En typ av störning som är mycket angeläget att eliminera. Det är sådana som gäller larmledningar. Claes Melén, SOS Alarmering. Hur många larm är falsk larm? Man räknar i snitt med att alla automatlarm som kommer in till olika centraler i Sverige, där larmar sig kring 90-95% som på ett eller annat sätt är falska. Alltså de larmen som kommer in som inbrott, överfall, ränder eller vad det nu är för någonting. Vad betyder det för de 5% av larm som inte är falska? Ja, för det första så prioriteras ju inte automatlarm på samma sätt utav de som ska rycka ut på dem. Det säger sig självt, har man att välja på att åka på ett automatlarm eller ett telefoninringt larm, då väljer man det telefoninringda om man inte har tillräckligt med resurser. Vet du något sätt som störningar kan uppstå genom obetänksamhet eller slarv? Ja, det är att man lägger en tång eller lödtem på skruvarna och blir jordat. Jag har sett att du går runt här och dammsuger de här listerna från kabelskrot och annat. Jag menar, det är ju lätt hänt att det kommer lite sånt. Är det viktigt att ta bort sådana saker? Ja, viktigt. Det viktigaste är att få bort damm. Därför desto mer damm det blir på skruvarna, då blir ingen riktig kontakt. En hel del av störningarna på trafiknätet beror ju på att registret inte fungerar. Varför gör du inte det? Ja, det beror för det mesta på att de killarna som är ute och lägger om telefonen när de får fel inte ringer och meddelar registret att det är ett felaktigt par. Du bestämmer hur nätet ska byggas om. Sådana gånger blir det naturligtvis störningar. Men går det att göra en ombyggnad på mer än ett sätt? Ja, med våra erfarenheter så vet vi att vissa byggnadssätt, där får vi mera störningar än andra. Och det gäller ju då att jämföra kostnader i förhållande till störningarna helt enkelt.
För att, jag menar, vi kan ju göra en bättre lösning ur störningshänseende, men då kan den bli något dyrare. Jo, hej du, jag skulle vilja hyra en bil. Störningar på nätet kan uppstå av många olika saker. Men oavsett hur de uppstår så drabbar det våra kunder på ett eller annat sätt. Va? Hallå? Hallå? Och det skapar irritation. Berättigad irritation. Ja, hejsan, det är jag igen. Många av de saker som sägs i det här programmet har du säkert hört förut. Men jag tar risken att verka tjatig eftersom det är så viktigt för alla att vi kan få ner det antal störningar som beror på obetänksamhet och slarv. Vad är det här? Vad ska jag med den till? Sture la tången på KK-listen och kortslöt en förbindelse. Om det var en vanlig abonnent som bara talade i telefon så kanske det inte gjorde så mycket. Samtalet bröts och han fick ringa om igen. Men den här gången gällde det en dataförbindelse. Störningen som Sture förorsakade var nog för att data skulle falla bort på vägen. All information kom inte fram. Är det mycket störningar på datanätet? Inte mycket kanske, men det som kommer, det är väldigt sårbart, de här dataförbindelserna. Och det som är, det slår ju väldigt hårt. Kunderna blir irriterade när det händer någonting. Och vad kan det hända för fel då? Det är väl arbetssituationer som läggs ner helt enkelt på grund av att datorn ligger nere, som de säger. Det är stora kunder som hela tiden jobbar vid terminaler. Och de påpekar ju alltid mycket pengar de förlorar då när det ligger nere. Ja, har gått en viss tid då, innan de har fått felet avhjälpt. Nej, men det här är ju upptaget, det här paret. Herregud, de har ju ett upptaget par. Vid alla former av arbeten på ett fungerande nät är det viktigt att vara försiktig. Det finns en typ av arbeten där det händer mer saker än andra. Det är vid arbeten i kopplingsskåp. Aj, aj, aj. Sture skulle aldrig ha gjort på det här viset. Den här sista ledningen gick nämligen till larmet hos guldsmeden i porten bredvid. Ja, Eliasson. Ja, hej. Från larmcentralen. Vi har fått ett larm A54-01-045 och det är Ingmarsgatan 8, KJs Guldinvest. Det är ett överfallslarm. Ingmarsgatan 8 och Guldinvest och överfallslarm. Det finns det. Hej. Det finns, när man kommer till till vänster. Ja, bilarna i område 1 här då. Ingmarsgatan 8 och Guldinvest får vi in ett överfallslarm. Någon för det kan? ...7147 Birialsgatan, en till, kan? Och 7148 Odengatan. Jag ligger kvar tills ni är framme. Övriga kan koppla ner. Nu jävlar har vi ställt till det. Överfallslarmen, det är ju en typ av larm som vi ägnar en väldigt hög prioritet när det gäller utryckning. Och ni måste ju åka direkt på något sånt alltså. Ja, och det ska ju uppfattas så som en människa befinner sig i omedelbar nöd och behöver direkt biträde. Och när vi då får från ett geografiskt begränsat område en hel skrälldus utav överfallslarm, så kan vi ju inte nonchalera det här och utgå ifrån att samtliga är onödiga. Vi kommer att göra uppföljningar på samtliga, men det kan ta sin tid. Och där är ju bara att hoppas att inte det finns ett skarpt larm mitt ibland de här, vilket tyvärr har hänt. Registret an. För att nätregistret ska kunna fungera måste alla lämna uppgifter hit. Inte bara ta ett annat par när det man fått från början är... Det låter självklart, men frågan är om Sture och Hilmer kommer att göra det. När väl datan har hämtat sig efter chocken med spolbilen. Hej hopp, lilla svärmor! Jag ber om ursäkt att jag är sen. Men det var så mycket på jobbet idag, det... Du vet,
Först förstår du så fastnar ju bankomatkortet i bankomaten. Sen har de spolat ner en kabel för mig. Jag tycker du ska skita i vad de spolar ner. Ja, det är kanske lite svårt att förklara det här. Det är nog. Men hör du, din telefon, den har jag ombesökt. Det har jag ordnat, så den är klar nu. Jag vet, det är bäst att göra allting själv, för annars så... Nej, det blir inget gjort, förstår du, om man lägger i händerna på andra. Du är lilla. Ja. De vill prata lite med dig. De? Mm. Är det mig? Ja. Hallå? Nej. Modemton. Nej, fasen, nu har de ju sabbat det där för mig också. Vilka de? Kranskallarna. Jaså, de? Ja, just det. Det är alldeles för gott om kranskallar, ska jag säga det på verket. Ja, men du, din telefon, jag lovar dig. Den ska jag ta hand om personligen. Lilla Sture. Gör inte det.